snarare andras åt allt mer. Den lilla tro jag en gång hade har jag förlorat. Om Gud fanns skulle han inte tillåta att människor bränns levande i ugnar, eller att barns huvuden krossas med gevärskolvar, eller att det stoppas i säckar och gasas till döds. Allt detta låter som påhittade historier. Den som inte sett det skulle inte tro på det. Men det är inget påhitt. Det är sanning. Så skrev den 14-åriga judiska flickan Rutka Laskir i sin dagbok 1943 när hon bodde i den polska staden Benjins judiska ghetto. I över 60 år förblev dagboken okänd, men 2006 gavs den ut i Polen och Rutka kallades Polens Anne Frank. Zawa Szerts är Rutkas halvsyster. Ändå visste hon ingenting om Rutka förrän vid 14 års ålder. Men nu vill hon ta reda på mer om den syster hon aldrig lärde känna. I was born in Israel. I was an only child and we were a family of three. Very happy family and very small family. Som många barn i Israel efter kriget växte Zahava upp utan någon stor släkt. But when I was about 14 years old, I discovered an album which was not in the regular place where my parents used to keep albums. My eye caught this picture of two children and I saw that the girl looks very much like me. I decided that I'm going to ask my father, who is this? And he said, these are Rutka and Henyush. They were my children. And they were murdered in the Holocaust by the Nazis. Zawas far berättade att han hade varit gift tidigare, i Polen, före andra världskriget. Familjen hade förts till Auschwitz, där hustrun och de två barnen hade mördats, medan han ensam hade överlevt. Senare hade han gift om sig och byggt upp ett nytt liv i Israel. This was a big shock, a big surprise to me. But we didn't talk a lot about it. My parents didn't want me to grow up with the shadows of the Holocaust. När Zahavas far Jakov dog 1986 trodde hon att hon aldrig skulle få veta mer om hans familj. Men 2006 fick hon ett telefonsamtal från en okänd man. He said, are you the daughter of Jakov Lasker? And I said, yes I am. Do you know if he had a daughter named Rutka? And I said, yes, he did. He said, I have to tell you something. In Poland, they discovered a diary written by a girl named Rutka Lasker. We think it's the daughter of your father. And I thought that I'm going to faint. Since then, I have a sister, really, because since then I started a journey discovering Rutka. Rutkas dagbok finns nu på Yad Vashem i Jerusalem, ett centrum för forskning och information om förintelsen. Dagboken ingår i samlingarna som dokumenterar några enskilda livsöden bland de 6 miljoner människor som mördades under förintelsen. När tyskarna hade invaderat Polen i början av andra världskriget tvingade de judarna att bosätta sig i getton där de kunde hållas under sträng uppsikt. Och det var ett sådant ghetto som Rutka skrev sin dagbok. When you read Rutka's story, you read a unique testimony of the Holocaust and a story of an adolescent in a very dreadful times. Zahava är i Jerusalem för att titta på dagboken tillsammans med den som berättade om den för henne, Menachem Lior. Han överlevde förintelsen och han minns Rutka från uppväxten i Benjin. She was a beautiful girl and she was very, very magic. She was something special.
Zahava har läst dagboken i översättning, men nu får hon för första gången se originalet. This is the diary. It's very beautiful handwriting. It's unbelievable. You know, as a matter of fact, it's the first time that I have a chance to really look at it and to hold it in my hand. This is something that is unbelievably exciting for me, and I can't believe that it survived all this year and in pretty good condition, I would say. Pretty good condition. Touching the ink for 70 years ago, and you're going back to Rutka, to all the time, to 43. It's just like electrolytes, you guys. Yeah. Something special. Rutkas dagbok omfattar 3 månader från januari till april 1943. Hon har ännu inte fyllt 14 men har redan länge bott i gettot. Jag kan knappt tro att det redan är 1943 och att det gått 4 år sedan det här helvetet började. I dagboken blandas en tonårsflickas innersta tankar och känslor med beskrivningar av tyskarnas illdåd. Det känns som om det är sista gången jag skriver nu. Man driver ihop judarna i staden. Jag får inte gå ut och det driver mig till vansinne. Jag är fången i mitt eget hem. You can see the pen that she's using. You can even see her emotions. The handwriting is getting wild a little bit and it makes you feel like you are there. All these 60 something years didn't pass by. I think Rutka's diary and her story are special. She offers us an insight into things that we might not have otherwise, especially from these young eyes that are a mixture of youth and adult all at once, you know, adult experience with youth emotions. So I think we've got something really quite unusual here. I was afraid from the beginning if this is a real diary, a genuine diary. After I read it, I was sure, because he mentioned something about love with a boy named Monik, was my friend. This can only 3 people know about it: Rutka, Monik, and I. And she wanted to be kissed, you know. Oh, and yes. I don't think she got a chance. She got a chance. Yes. She did. She did. Okay. För att få veta mer om Rutka och hennes dagbok reser Zahava från Israel till Rutkas hemstad Benjin i södra Polen. Staden låg nära den dåvarande tyska gränsen och ockuperades redan några dagar efter krigsutbrottet i september 1939. Det var början till slutet för 500 år av judisk livsstil och kultur. Snart stängde tyskarna in judarna i gettot. Jag skulle vilja skriva, alltså ur med all min oro här på pappret, men det går inte. Ibland är jag på så dåligt humör så jag inte gör annat än fräser åt folk. Andra dagar är jag sprittande glad och vill bara skratta hela tiden. I had a kind of empty hole in my life. I grew up with no close relatives and it is not natural. This trip in Poland is an opening for me to know better my family. Benjin used to be a very religious Jewish community. It was vivid and full with life. One thing which was good for me is the fact that it didn't change much. It is very much preserved. You can really feel how it used to look. Zahava vill träffa mannen som såg till att Rutkas dagbok gavs ut i Polen. Adam Chygowski. Han är chef för Benjins folkbokföringsmyndighet och har grundat en förening som vill dokumentera stadens förlorade judiska arv. Adam tar med Zahava till huset i det före detta gettot där Rutka skrev sin dagbok och där hon gömde den i hopp om att den en dag skulle återfinnas. Zahava. This is the house. This is the house of Rutka. Mm. Wow. And where did they live? In which floor? In this floor? Next floor. Second floor. Second floor. Här fick Rutkas familj trängas med flera andra judiska familjer. Dzień dobry. I'm Zahava Scherz.
Den polska familj som ägde huset beordrades av tyskarna att flytta. Men deras dotter, Stanisława, återvände ibland för att se till huset. Kiedy Niemcy szli na obiad, to ja skoczyłam do domu zawsze tam zobaczyć, co się w tym domu moim dzieje. I tam właśnie na podwórku w swoim domu spotkałam Rutkę. No i od tego się zaczęła nasza znajomość. To jest ten pokój, w którym mieszkali Laskierowie. Te warunki, które Laskierowie mieli, no i tak możemy dzisiaj określić jako w miarę dobre. W którym mieszkała Rutka. Rutka mieszkała ze swoją mamą, ze swoim tatą, z braciszkiem Joachimem. Mamma blir arg själv på mig, på grund av Henius. Han är en rar pojke, men ibland är han alldeles odräglig. Allt jag säger skvallrar han om för de vuxna. I think the diary was a spot of privacy for Rutka. I imagine that she would write in the diary when the apartment was empty. I think you needed to have somebody to talk to, and maybe those days she had two people. She had the diary and she had Stanisława Sapinska. Rutka była piękna, piękna dziewczyna była, zwłaszcza oczy. Więc ona wiedziała, że ona jest ładna. Jag brukar inte se så bra ut på fotografier, men jag är faktiskt ganska söt. Jag är lång och smal och mina ben är inte så tokiga. Jag har stora svarta ögon, kort svart hår och välformade läppar. Det var mitt porträtt. I'm very curious to see where did she hide the diary. Proszę, pokażę ci to miejsce. Bardzo proszę. Rutka zdawała sobie z tego sprawę, że kiedyś to może nastąpić. Że chciałaby, żeby ten pamiętnik pozostał. I jej pokazałam to miejsce. To są schody, co teraz już murowane, ale w czasie getta były drewniane i możemy przypuszczać z tego, co Stasia mówiła, że w połączeniu już ostatniego stopnia z podłogą była naturalna nisza, którą można było wsunąć dosyć cienki. Tak, on został wsunięty pomiędzy schody a podłogę. Efter att tyskarna hade evakuerat gettot återvände Stanisława till huset för att leta efter dagboken. No, znalazłam taki pamiętnik i włożyłam do biblioteczki i trzymałam w biblioteczce. Ja to traktowałam jako swoją osobistą pamiątkę. Över 60 år senare fick Adam Szydłowski av en slump höra talas om dagboken. Han insåg genast att den var historiskt intressant och efter bara några månader hade den publicerats. Stanisława saknar dagboken ibland nu när den finns på Yad Vashems museum. Men Zahava och Adam har med sig en överraskning till henne. I want to give you a present. It's on the memory of Rutka's diary. Dziękuję bardzo. So you remember Rutka, you remember the diary, and you will remember what you have done for me, the memories and the sister that you gave me. It's like the original. Dziękuję. Det var en stor händelse i Benjin när Rutkas dagbok gavs ut. Och nu ingår den i kursplanen för grundskolan i staden. Hello. Hello. Dzień dobry. Dzień dobry. We are very glad that we have sister Rutka Laskier over here in our school. Now we are waiting for Easter and according to Polish traditions, we would give you this festive decoration. It's for you. Thank you very, very much. So what is the project that the children are doing? Project is about Jewish history in Benjin. And we also read the diary of Rutka Laskier. I understand you all read the book that Rutka wrote and the as you are very close to the age she was when she wrote the diary, I wonder which part did you like the best?
What did you choose? Ja wybrałam fragment, jak Rutka opisuje siebie, jaka jest. Okay, can you read it? Mówią, że jestem inteligentna, wykształcona. Man säger att jag är inteligent och bildad. Kanske. Jag är lite vrickad. Jag säger gärna till folk precis vad jag tycker om dem. Ibland klär jag mig också på ett tokigt sätt. Jag struntar i vad folk tycker. Jag är den jag är och det kan inget ändra på. Vi ses senare, kära dagbok. That's very nice. Thank you very much. När jag czytałam to, widziałam bardzo dużo podobieństw między mną a Rutką. Rutka opisuje w nim, że nie da sobie w kaszę dmuchać, ja też taka jestem. Rutka skriver om bekymmer som alla tonårsflickor kan ha. Jankiem też się jutro rozprawię. Imorgon måste jag göra saken klar för Janik. Om han vill vara min vän måste han komma i tid. Annars adios. Fast jag ska inte säga det precis så. Jag struntar i honom, men jag är nyfiken på att se hans min. Mitska kom förbi och skvallrade. Någon hade sagt att jag klippte mig för Janiks skull. Och att jag bara silkesstrumpor för hans skull och så vidare. Men det är inte sant, som om jag skulle bry mig om honom. Why did you choose this? What did you feel? Widać tutaj, że ona była normalną nastolatką i borykała się z tymi problemami, co my. Tak samo jak z Jańkiem i z tymi plotkami, które rozsiały się wokół niej. I myślę, że nie podobało się jej to za bardzo. Pisała jak taka właśnie dziewczyna z dzisiejszych czasów. Rutkas dagbok handlar både om en ung flickas vardagsbekymmer och om den hårda tillvaron i gettot. Jag blev så van vid krigets hemskheter att jag inte ens blir påverkad av de värsta sakerna jag hör. Jag vågar inte längre tro att det kan komma en dag då jag får gå ut utan att bära den gula stjärnan. Eller att det här kriget någonsin ska ta slut. What is your reaction to life in the ghetto? Getto to było miejsce zamknięte, nie można było stamtąd wychodzić. Tak jak w więzieniu. Rutka opisała to wręcz przepięknie. Opisała swoje życie. To, żeby następne pokolenia mogły zobaczyć, co się tam dokładnie działo. Było to wręcz życie okropne, piekło. I couldn't say it better than you. Thank you. Rutka was a teenager, and to see these girls reading from the diary, choosing the part they liked, all of a sudden there was Rutka for me in many, many voices. Innan familjen Laskir skickades till gettot 1939 bodde de i ett medelklassområde mitt i stan, som en gång var hjärtat i en levande judisk gemenskap. Wow. This is the house where Rutka's family, my father's family, lived before the war. I wondered whether the house exists or whether it was destroyed, but I couldn't believe that it is kind of in between. There were very modern people, and they were very prosperous, very well-to-do. They used to go skiing in the winter, and in the summertime they would go to the seashore. They had a very nice life. I think it is very important to remember, because that again gives us the connection to the people they really were, because they not really were the people that the German decided to diminish. They were people like you and me, like everybody. And you can really feel it from Rutka's notebook. Jag är helt uppfylld av en längtan efter något så vackert, underbart och avlägset. När jag står vid floden och ser vattnet strömma förbi känner jag hur något inom mig svävar bort och förs långt härifrån. Rutka skrev mycket bra. Hon var begåvad och hade fått en god skolutbildning. Hon gick i Fürstenberggymnasiet, som då var en judisk privatskola. Idag är det en polsk statlig skola. En av hennes nära vänner var Linka Gold, som lyckades fly från gettot.
Hon är i 80-årsåldern idag, jämnårig med Rutka och bor i London. Before the war, it was a very happy-go-lucky atmosphere. Rutka was an attractive young girl, slim and tall, and she was very intelligent. She was a good pupil. And she had followers, a lot of boys, you know. Zdaje się, że obudziła się we mnie kobieta. Jag tror att min kvinnlighet håller på att vakna. Igår när jag badade och vattnet smekte min kropp längtade jag efter någons händer. Jag förstod inte vad som hände. Jag har aldrig känt så förut. Well, this is the first time I'm here and I'm really, really very excited. The minute I came in, it was what I expected, like an old gymnasium from the last century. It is really exciting to know that Rutka was here and studied here, and it's very meaningful. Rutka nämner flera pojkar i sin dagbok, särskilt en som heter Janek. Był u mnie po południu Janek. Janek kom förbi idag. När vi pratade sa han plötsligt att han gärna ville kyssa mig. Kanske, säger jag och fortsätter samtalet. Men jag tänker inte låta honom kyssa mig. Jag är rädd att det skulle förstöra något fint och rent. Jag är också rädd att jag skulle bli besviken. Rutka była ładna, przyjemna i inteligentna, więc chłopakom się bardzo podobała. I ona o tym doskonale wiedziała, że ona się podoba chłopakom. Mam zamiar dać się pocałować. Ja bestämt mig för att låta Janek kyssa mig. Någon gång måste jag få min första kyss. Och det kan lika gärna vara Janek. Jag tycker ju om honom. No, a miała konkurentki w koleżankach z kolei. A on, jak Janek, latał tu i tam. Posprzeczali się, to już nie lubi nie tego, ale cały czas myślała o Janku. Cały czas. Zdaje się, już zupełnie zwariowałam. Ja tror att jag blev galen. Idag när jag vaknade insåg jag att jag inte kände något alls för Janek längre. Most than half a century passed, but I think still relationships, it's the same there and the same today. And I think that is why it is so interesting for young people to read Rutka's diary, to identify with people that lived 70 years ago and were quite the same. They just had very different end, very different fate. Strax innan tyskarna kom och stängde alla skolor i Benjin skrev Rutka en dedikation i Linkas anteckningsbok. Here it is. Ku pamięci. Ku pamięci means to your memory. Enjoy every bit of your luck and the moments of your luck, because they will fly away like the butterflies, and afterwards will be painful. And you'll feel sorry for yourself. Rutka. Bara ett litet fåtal av alla judar i Benjin överlevde förintelsen. En av dem var mannen som berättade för Zahava om Rutkas dagbok, Menachem Lior. Menachem has a fascinating story. He escaped and he arrived to Israel when there was still war in Europe. And there are very, very few, very few cases like that. He was 1 year older than Rutka and he used to know her. Menachem har rest till Benjin för att berätta för Zahava om sina minnen. We were 27,000 Jews in Benjin. Approximately 50 or 60% of the population. It was a very, very nice life in Benjin. But when the war started, everything changed. We were afraid every day what would happen to us. This was an area where many Jews live. There's a church, there is a castle, and it used to be here a big synagogue.
Well, we as children came here to play, especially Saturday or on vacations. It's very beautiful. It was very beautiful. It was for us an attraction to run between the walls of the castle. It was a very nice place. The main synagogue here, yes? Where was it exactly? Where the monument is? Here, yes. And how big was it? It was very big. How many people could it hold? A few hundred people. Wow. What happened when the Nazis invaded Benjin? They occupied the town. They closed all the schools. They closed all the factories. They closed all the business of the Jews. Mm. They confiscated everything. What happened to the synagogue? After a week, then they were in Benjin. They burned the synagogue with all the people that were inside. One of the first major events that was seared into the memories of the people of Benjin was the burning of the synagogue, the main synagogue in Benjin, with Jews inside of it who'd been forced inside. That happened right after the Nazis conquered. This is part of a larger picture. In Poland, we're talking about thousands of synagogues destroyed, and the ones that were left standing were the ones that were used either as refugee centers or as storage rooms and stables for the Germans. This monument is a symbol for the memory of the citizens of the city that were killed viciously by the German Nazis in the time of the Holocaust in the year 1939-1945. The Friends of Benjin built this monument in the place where the synagogue was standing, and it was burned and destroyed by the Nazis occupation 8th of September, 1939. Under den första fasen av förföljelserna tvingade tyskarna 20 000 judar att samla ihop sina tillhörigheter och flytta till stadens fattigaste område. Där utnyttjades de till slavarbete. De som inte kunde arbeta fick i stort sett ingen mat, och kidnappning och misshandel förekom dagligen. Man införde strikt utegångsförbud, och den som bröt mot det avrättades. Tyskarna betraktade judarna som undermänniskor. It wasn't a pleasant feeling. Someone was watching you all the time. And I was scared, because to shoot a person for the Germans was just like having a piece of cake. So we had to be very careful. Jag är less på de grå husen och rädslan som syns i allas ansikten. Det är en rädsla som griper tag i oss alla och vägrar släppa taget. Överallt står folk i kö. De köar för att få potatis, kol eller bröd. En polis knuffade en gammal man. Han ramlade och slog huvudet i kullerstenarna. Där borta gråter en kvinna. Polisen har gripit hennes man. Men vet om hon någonsin får träffa honom igen? I remember horrible things happened in front of my house. We came home and on the trees were two bakers hanged. Why? Because they baked some bread for people. This I remember, which was very unpleasant and frightening. Rutka skriver i sin dagbok om förföljelserna mot Benjins judar. Den 12 augusti 1942 beordrades cirka 30 000 personer att samlas på en idrottsarena nära järnvägen. Rutka, hennes föräldrar och femårige bror Henius infann sig där i gryningen. Arenan är borta och idag ligger Benjins busstation här. Men Menachem har tydliga minnen av den dagen. I was here. I was a young child, a young boy. We were all together here. Families, friends, waiting for something that we didn't know what.
most of the town was there. And suddenly we saw soldiers surrounding us with machine guns. When we saw the soldiers, we understood that something is going to happen here. Jag tittade in bakom stängslet och såg soldater med maskingevär riktade mot oss. Folk svimmade och barn grät. Det var domedagen. Well, my memory is very vivid. They gathered us all on the football grounds and they made a selection. Tyskarnas behandling av judar blev allt strängare. De unga och friska fick leva för att användas som arbetskraft. Men de som ansågs improduktiva skulle utrotas. Klockan 3 började uppdelningen. Om man hamnade i grupp 1 fick man gå hem. 1A innebar arbetsläger. 2 betydde att man skulle inspekteras närmare. Och 3 innebar deportering. Eller med andra ord, döden. Number 3 was Aussiedlung, which means sending to Auschwitz, and you knew that this is the end. I think maybe for Rutka it was this time that she really realized that the plan is to kill the Jews. I think the first time that not only Rutka, that everyone realized that they decided to kill the Jews. In such situation, you don't feel nothing. You are empty. Yeah. Just empty for feelings. Rutkas föräldrar och lillebror fick ställa sig bland dem som skulle skickas tillbaka hem. Men Rutka och Linka Gold hamnade i gruppen som skulle deporteras till arbetsläger. Alldeles svimmelkant gick jag dit. Linka Gold var redan där. Det konstiga är att det inte kom några tårar. Inga alls. When I saw her, I said, keep together, let's stick together. But she disappeared from the crowd. And I never saw her again. Plötsligt började det ösregna. Små barn låg i det våta gräset medan ovädret rasade över våra huvuden. Polisen slog folk och sköt omkring sig. Jag satt där till klockan 1 på natten. Part of the Nazi process often in a roundup was beatings and shootings. And Rutka describes that in the August 1942 mass deportation. Terrorizing populations into submission is something the Nazis were very good at. They don't want people to stop and think about options. What does this mean? What can I do? Where can I hide? But if you're being yelled at, beaten over the head, shot at, the natural human instinct is to run for cover, go like that and just do what they say. And that's exactly what they wanted. There's the Polish area here, and not far from the cemetery, Jewish cemetery. Deporteringarna var effektivt organiserade. Urvalet ägde rum alldeles intill järnvägen och tågen gick till Auschwitz, som låg bara 3 mil därifrån. This was the station. The right station of Benji. And that was the station from which they were taken to Auschwitz. I think so. In this, from this area, they took the people to Auschwitz. Yeah. Rutka hade förts till ett hus intill i väntan på transporten. Men hon beslöt sig för att riskera allt. Jag flydde. Mitt hjärta bultade. Jag hoppade ut genom ett fönster. På gatan mötte jag en uniformerad man. Jag var säker på att han skulle slå mig. Men han var full och såg inte min gula stjärna. Han lät mig gå. Allt gick runt för mig och det var mörkt som en fängelsecell. Men då och då lyste himlen upp av blixtar och åskan mullrade. Det tog mig bara 10 minuter att gå hem fast det brukade ta en halvtimme. She ran away from the roundup in Benjin, and that was risky and courageous. Most people who tried to run, as far as we know, were shot, so she evaded that as well. And I think that that also, it not only reflects her courage and her initiative, that she saw a situation and said, I've got to get out of here, but it also reflects a sort of watershed. After that, although she's still an adolescent teenager, she's also a grown-up. She has an understanding of the world that
most people never have. Över 4500 judar skickades till Auschwitz efter razzian. Men Rutka hade kommit undan, liksom Linka, som hade fått hjälp av en god vän. Rutka var nu tillbaka i gettot och skrev i dagboken om att hon tvingades arbeta i en av tyskarnas fabriker. På måndag måste jag vara på fabriken 6:30 på morgonen. Det är fruktansvärt tidigt. Jag undrar vad jag ska arbeta med. Rutka fick arbeta som sömmerska, troligen på en uniformsfabrik. Dagarna går. Varje dag är lika gräsligt trist. Jag arbetar från 8-2 på eftermiddagen. Det är uthärdligt. Arbetet är ganska enkelt och jag klarar av det på något vis. Forced labor and exploitation of Jews was a clear Nazi policy from the very beginning. It was absolute exploitation for the benefit of the Third Reich. Jews in Benjin, many of them being skilled laborers because of the industries in the area, and others being craftsmen, tradesmen, were very useful to the Nazis because they gave them something. So you have the development of what was known as shops, which kind of workshops in various fields, textiles, shoemakers, and things like that, and they would work for the Nazis. And if you work as a Jew, then they don't send you away somewhere. And you also have the right to eat, because Jews don't have access to a grocery store. They have access to a food distribution center, but only if you're qualified. And if you work, you're qualified for yourself and several family members. So work for the Jews was a ticket to remaining alive. Under en tid betraktades den polska industrin som viktig för den tyska krigsinsatsen. Men när tyskarna började tillämpa den slutgiltiga lösningen blev utrotandet av judar viktigare än att utnyttja dem som arbetskraft. För Rutka och många andra blev det början på nedstigningen i helvetet. Det är något som har gått sönder i mig. När jag går förbi en tysk så skygger jag inombords. Jag vet inte om det är rädsla eller hat som gör det. Jag såg en soldat slet en några månader gammal bebis ur en mammas famn och slog barnets huvud mot en lyktstolpe. Hjärnan rann ut över träd. Mamman bröt samman. Och nu skriver jag om det här som om det vore normalt. Som om jag var en soldat som hade härdats av all grymhet. Men jag är ung, jag är 14 år. Jag har inte sett så mycket i livet. Men jag är redan så likgiltig. Jag håller på att förvandlas till ett djur som väntar på att dö. Rutka was very reflective. I mean, she was able to look at herself and to realize what's happening to her personality. She says, I'm getting used to see this horrible thing. What kind of person am I? It's very sad. The fact that this young girl was witness to that. Våren 1943 började tyskarna planera för Benjins judars slutliga öde. De tvingades tränga ihop sig i Kamjonka, ett ännu mindre ghetto i utkanten av staden. This is Kamjonka. Here was the ghetto. It was a Polish area before the ghetto. No Jews were here. Yes. They threw out all the Polish people and put us in. They put many families in one apartment, wow. In one room, 7-8 people. It was very crowded. So life was impossible. Hard life, not impossible, hard life. Hard life. Jag önskar att jag kunde lämna allt bakom mig och fly bort från allt det som är ruttet här. Jag skulle vilja flyga långt bort, höra vindens vinande och känna den blåsa mot mitt ansikte. Flyga någonstans där det inte finns några ghetto, inget tvångsarbete, ingen falskhet. Nu räcker det, jag ska gå och lägga mig. All the time she was very much scared of moving to Kamjonka. We were afraid, yes. We were afraid of the change. It was worse, you have less space and room to live.
This was the kind of dehumanization that the Nazis did to the Jews. They lost their dignity, they lost their comfort, they lost their freedom. We tried not to lose our dignity, we tried, but it you was tried, hard. Yes, but that's what they wanted you to do. Yes, but it was very hard. Yeah, and, we tried not to lose. We were young, but old. What happened to us? Yes, we were young in age, but old with other feelings. We suddenly lose our youth. You lose your life. You lose your life, you lose your friends, your family. You lose everything that was close to you. Solen skiner så starkt. Där ute blommar äppelträden och sirenerna. Men jag måste stanna kvar i det här kvävande och stinkande rummet. Åt helvete med det. Staden är redan tom, nästan alla bor i Kamjonka. Vi ska förmodligen flytta dit den här veckan. Det var den sista dagboksanteckningen Rutka gjorde. Den 24 april 1943. Bo mówi, nie wiadomo co może być, prawda? I wtedy właśnie w tym takim bardzo złym nastroju była. Nie wiedziała, co następne dni przyniosą. Rutka var rädd att hennes dagbok skulle förstöras, så hon gömde den i trappan, så som hon och Stanisława kommit överens om. Man vet inte hur hon och hennes familj hade det efter att de hade förflyttats till Kamjonka. Men i augusti gjorde tyskarna en sista utrensning av Benjins judar. They took out the people from the houses. Brought them to the station, put them on the train, and sent to Auschwitz. Very efficient. Very efficient. Familjen Laskir var bland de 30 000 judar som fördes till Auschwitz, som ligger bara 3 mil från Benjin. Registreringskortet för Rutkas och Zahavas far Jakov visar att han kom dit tillsammans med sin hustru Dorka och sonen Henjus den 5 augusti 1943. Han har berättat för Zahava hur den ökände doktor Josef Mengele väntade på dem när de klev ur boskapsvagnarna. They went there, there was Dr. Mengele and he remembered him very, very vividly. And he hated this man. And he said he was standing there and he was the one who decided to send the three, Rutka's, Henjus and Dorka, to one side and him to the other side. And that was the last time he saw his family. That meant that he will be sent to work and maybe will have a chance to survive, and they for sure will send to the crematorium, to the gas chamber. And he knew it very well. And that was pretty much, as far as I know, the end. Very, very sad end of beautiful girl, very talented. This is the story of my family. This is the story of many Jewish families in Eastern Europe in that time. Men nya uppgifter tyder på att Rutka inte fördes direkt till gaskammaren tillsammans med de andra. Under arbetet med den här filmen fick Adam Szydłowski veta någonting som ställde allt på ända. 1947 hade en flicka som hette Sofia Mintz lämnat ett vittnesmål om sin tid i Auschwitz. Zosi Mintz, która w jednym z kilku słowach, w jednym z akapitów swoich wspomnień poświęca tragicznej śmierci Rutki Laskier. Mogę powiedzieć, że nie spałem po tym całą noc, jak dostałem to, jak przeczytałem. Obok mnie w bloku sypiała moja koleżanka, Rutka Laskier z Będzina. Była taka śliczna, że nawet doktor Mengele zwrócił na nią uwagę. Wtedy wybuchła epidemia tyfusu i cholery. Rutka zachorowała na cholerę i w ciągu kilku godzin zmieniła się nie do poznania. Sama zawiozłam ją na taczce od śmieci do krematorium. Błagała mnie, bym zawiozła ją do drutów,
to rzuci się na nie i prąd elektryczny ją zabije. Ale za taczką szedł SS-man z karabinem i nie pozwolił na to. Śmierć wydarzyła się w krematorium, bo Rutka podejrzewam nie miała już siły iść, więc ona ją zawiozła. De nya uppgifterna har väckt uppseende i Benjin. Sofia Mins kom inte till Auschwitz förrän flera månader efter Rutka. If Rutka lived as it implies 6 more months, it is very sad. I rather not think about it. I would rather think what I used to believe, that Rutka died immediately. For now, that's what I want to believe. Oavsett det faktiska händelseförloppet så dog Rutka och hennes närmaste i Auschwitz. De var bland de 6 miljoner judar som mördades under förintelsen. 30 000 av dem kom från Benjin. In memory of over 30,000 Jews from Benjin. We've settled here for ages and generation and have been taken away and murdered by the Nazis 1939, 1945. It's very symbolic. It's very symbolic. Zahavas far Jakov överlevde flera arbetsläger. Efter kriget försökte han ta sig till Palestina som tusentals andra judiska flyktingar. Men fartyget han reste med avvisades av britterna, så han skickades till ett interneringsläger på Cypern. Där träffade han sin blivande fru. So all my life I felt so sorry for him to lose children and I couldn't understand how could he get his life back again. But he was a strong man with lot of energy to continue. He was a wonderful person. I was very fortunate to have a father like this. Till sist lyckades Jakov ta sig till Palestina och han gifte om sig 1947. Zahava föddes 2 år senare. Långt innan hon visste att Rutka hade fört dagbok uppkallade hon sin egen dotter efter halvsystern som hon visste så lite om. Rutka was always a bit special to me since I'm named after her. I have the dark hair and eyes, so I guess I look a little bit like her. Yeah. In a mysterious way, I always felt very close to Rutka, and I called my daughter Ruth. Ruth har 2 små döttrar. Rutka wanted the diary to be found. She knew that she's not going to survive the war. She wanted somebody to find it and to make it known to the world. And apparently this somebody is me. At my age, to find a sister and to get to know her through a diary, this is an experience that nobody imagined it will happen to them. I gryningen steg jag upp och sprang fram till fönstret. Den gyllene solen började redan kika fram över horisonten. Knappt en halvtimme senare var jag framme vid bergets fot. Jag klättrade högre och högre. Allt oftare blockerades vägen av stenar. Den var klädda med mossa och trädrötterna vred sig som slingrande ormar. Solstrålarna flödade över berget och fick det gröna gräset att lysa. Långt borta syntes en tunn blåaktig strimma av rök från en brasa som några hedare hade tänt.